Nej, men jag tror att vi försöker backa upp den här mot dörren, koppla in batteri och så får vi se om det hostar igång. Hallå, hallå! Tjena! Hur är läget? Jo då, det går framåt. Nej, idag så är det väl just då lite uppstart av motorn. Jag har fixat lite, ställt in, fått tändningen färdigt och allting. Dragit elen, så det som är kvar är ju att bränslepumpen ska ju styras av oljetrycket. Så fort man har oljetryck, då sätter pumpen igång. Skulle motorn stanna, så stannar även pumpen. Men den uppkopplingen vi har idag, den är lite provisorisk då, det är mest för att vi ska provstarta den. Jo, så då har vi ju då riggat upp motorn här, bundit fast den lite. Så att den sitter någorlunda fast. Jag vet ju inte, den här är ju lite trimmad så den brukar ju bli lite ruppiga så att där får man ju passa sig så att den inte hoppar in. Men nu står han rätt så stadigt här. Och jag har ju även då justerat in förgasarna så att de står likadant i trottlen och det här. Och sen har vi även då de här vakuummätarna som vi kan titta på sen när motorn, om nu motorn går igång. Nu kan man titta på dem. Det här är ungefär samma spolar som används på HD. De har ju också waste-tändning. Man kan säga att den tänder på varje slag kolven gör, så du får även en gnista på utblåset slag då, så att säga. Men det gör ju ingenting. Och det är ju det enklaste systemet. Så det är ju dubbla spolar. Den spolen går till de övre stiften, den spolen går till de undre stiften. Och sen hade jag ju då byggt om tändsystemet här framme. Det sitter dubbla brytare, en där och en där, mitt mot varandra. Dubbelbrytarsystem har ju funnits ett bra tag. Det fanns ju mycket på när man hade trimmade V8 och sånt där. Så den tanken jag har är ju att med den spolen där, dubbla spolar framför allt, så blir det ju rätt stor påfrestning på brytaren. Men har du då dubbla brytare, då är det, man kan säga så här att det fungerar att de sitter ihop. Då öppnar ju den och när den öppnas så blir gnistan. Sen går den ihop och den ihop. Så då blir ju påfrestningen blir ju på den när den öppnar och den blir när den stänger. Så därför blir det ju, man tar bort påfrestningen på en så att det blir på två brytare istället. Lite svårt att beskriva men gnistan, istället för att du har en skarp gnista på en brytare så blir det små på två. Jag har då även satt på en oljetrycksgivare. Där har jag kollat så att jag har ett oljetryck. Den är ju inte inkopplad som sagt var, men jag vet att jag har ett oljetryck i alla fall. Jag har gjort elsystemet ska sägas, ligger innanför denna kåpan. Så här har vi ju när man slår på tändningen. Så. Du har en knapp där, startknapp. Vi har två stycken indikationslampor, en för laddning, en för oljetryck och vi har en automatsäkring där. Och allt detta kan ju skötas då när du ligger på motorcykeln. Då har du ju det här. Och skulle det bli någonting, då gör du bara så. Då har du stannat motorn med. Elsystemet är ju kopplat med truckkontakt som det kallas. Och det är ju egentligen bara en sån kontakt, man bara drar isär den här, nu vet jag inte om det är så lätt här vid. Den brukar gå rätt så. Så vill man lyfta den motorn ifrån ramen så är det bara att dra isär det, den motorn. Det här är ju då från båtsidan, snabbkopplingar. Är det så att du behöver ta den, en förgasare eller någonting, då är det bara att ta den och rycka den där. Nu vill jag inte göra det ifall det är bensin här, då kanske det rinner ut lite, men det är en snabbkoppling så man rycker bara den där. Och då kan du sedan skruva den förgasaren och vända upp och ner på den eller vad du nu behöver göra. Sen har jag då kopplat ihop som det kommer sitta. Där kommer ju sitta buntat tvärs i ramen så. Där har vi bränslefiltret. Lätt åtkomligt. Det går ner och fortsätter. Ner till bränsletryck. Och där kan man justera bränsletrycket då. I och med att tanken kommer ligga lägre än förgasaren, då måste jag ju ha en pump. Så det här är från bilsidan. Men de har ganska så högt tryck. Jag brukar inte de här MC-förgasarna klara av.
För en MC-förgasare, den är ju van vid att den får ett självfall. Tanken ligger där, förgasaren är där och så rinner bensinen ner. Här får du då istället bensinen härifrån med en bensinpump och då får du lite högre tryck. Så då får man sätta en sån här tryckreducerare. Så här justerar man trycket och här kan du se. Så här har jag ju bara ställt trycket så att man ser att visan går upp lite grann. Och det räcker, gott och väl. Och där har vi då pumpen. Och det är en vanlig pump ifrån bilsidan. Och här har vi då tanken och det är ju den tanken som satt på motorcykeln från början. Så hur var den på insidan då? Bensin var till och med kvar i den och den luktade som bensin ska göra. Det enda jag har funderat på när jag tittar lite här. Det här locket då, det är ju snabblock. När man ska tanka så trycker man ju bara till så. Jag kan inte hitta någon luftning, alltså där luften ska gå in. För när du suger ut massa bränsle från tanken så måste ju luft komma in istället. Men det vet jag inte hur de har tänkt sig det, för att jag kan inte hitta den här tät. Så här måste jag göra någonting och jag kommer förmodligen bara ett hål här uppe. Och så sätta en liten backventil så att det kan bara komma in luft. Det kan aldrig komma ut något bränsle även om han hamnar upp och ner. Hur de har fått det här till att fungera det vet jag inte. Det kanske inte har fungerat. Nej, sen har jag ju då kopplat gasvajern med. Den fick jag ju ta en sån här. Den användes ofta på Triumph. Då har du ju gasvajern in här, sen går det en gasvajer till varje förgasare. Här har jag så jag kan justera ifall den ena trotteln öppnar tidigare än den andra. Ja, då får jag justera här vid. Och de kommer också sitta ganska lätt åtkomligt om du behöver justera någonting. Nackdelen med det här systemet är ju att de här fjädrarna är ju ganska starka så att det går ganska så trögt. Man hör ju liksom att det är bra fjång i de där fjädrarna. Men å andra sidan så tar du tag i handtaget sen håller du full gas hela tiden. Ja, i din värld, jag kommer att sitta och skrika ja, med vidare. Man kan få släppa lite grann i kurvorna. Men som sagt, det här det verkar fungera. Och jag har ju som sagt prövat startmotorn och den går runt. Jag såg att jag hade gnista. Jag har provkört pumpen så att inte förgasarna läcker. Jag gjorde det lite i början men då fick jag sänka lite grann där. Och i och med det så tömde jag förgasarna och hade en liten bytta som jag naturligtvis spillde på hela mig. Så att jag har nya byxor på mig här just nu. Det luktar ganska illa där hemma. Det luktar bensin här också kan jag säga. Ja, hela golvet var fullt med bensin. Jävla tur att det inte var en gnista i närheten där för då hade det blivit en bra bas. Man får vara lite försiktig men ibland händer det. Nej, men jag tror att vi försöker backa upp den här mot dörren. Koppla in batteri och så får vi se om det hostar igång. Mm, så vi ser så att vi har kontakt. Startmotorn fungerar även om jag inte har tändningen på så. Det fungerar. Det fungerar. Nu sätter vi inte på den än. Chok har vi där. Aktiverat. Vi sätter på pumpen. Den hörs inte. Jag tickar lite. Prövar vi. Allting gott. Hade lite skjutproblem där på den cylindern. Det här fungerade inte något vidare. De är ju inte, vad ska man säga, det finns lite finare med olja i.
Nu får mätarna så här. Så jag kunde inte se någon skillnad. Har du olja i så blir det mycket segare. Så där får jag sätta dit sådana med olja istället. Sen skiljer det lite på temperatur. Precis vid avgasen då ligger jag på 73 och där ligger det på nära 100. Så han går varmare på den sidan än vad han gör på den andra sidan. Men det kan ju vara, tändningen ska ju vara densamma på båda. Så då är det ju förgasen. Och han gick lite bättre när jag höll för förgasen där, så att det är nog inte ventilerna riktigt injusterade som det är på den sidan, så där får jag kolla upp. Jag har ju bara gjort en preliminär justering och bladmått är ju som bladmått är, det man vet aldrig. I och med att han skjuter där med så känns det som att det ligger på lite. Generatorn kändes inte riktigt som den skulle heller. För när jag gasade ur han riktigt, då började laddningslampan att lysa. Vilket jag tycker är lite konstigt. Så att det är rätt kopplat, men det är, liksom, det är två sladdar. Det ska egentligen inte vara så jävla svårt. Men det löser vi. Har man kommit så här långt så är det riktigt gott. Jag skulle ju kolla tändningen också. Det ska vi göra. När vi ändå har fått igång den där, då kan vi se på ett ungefär. Så man har något hum om var den står. Och sen har man ju då ett litet titthål här på denna sidan. Då ser man svänghjulet ner där. Och där ska det då vara markeringar. Laddningslampan lyser. Den låg lite tidigt. Det kan vara lite det som gör att den skjuter också. I och med att de här två är ihopkopplade. För en brytare är kopplad till den och den andra brytaren till den. Men sen kopplar man ihop tändspolarna så att de får samma signal. Men är det så att man vill justera brytarna, då kan man trycka på den knappen. Då separerar det tändspolarna. Men då blir ju inte tändningen rätt. Det kan ju bli lite olika. Vad jag vet så ska han ju vara rätt ställd där, för jag gjorde en markering. Men vi ska se om det blir någon skillnad om man trycker på den knappen bara för skojs skull. Det kändes som att han blev motarbetad. Det hade han det. Och sen när jag slog över han så gick han ju mycket lättare mot honom. Men det ordnar vi. Jag älskar att vi får tänka. Vet du? Ja. Jag hinner åka hem och så ringer jag om en timme så har du löst 15 problem. För nu går din hjärna på högvarv här. Det gör det. Hej igen. Du, jag hann ju bara hem. Ja, det var ju väldigt enkelt fel egentligen. När man började tänka efter lite så lät det som att det var någonting med brytarna och ja, mycket riktigt så jag vet inte, jag klantade väl till det och har inte dragit åt den ena brytan så den gick ihop. Sen låg ju bara lite grann och öppnade sig. Så jag justerade till den och direkt så fungerar den nu helt klanderfritt. Så vi gör ett nytt försök här nu på ostarta. En liten varning bara för att precis i startögonblicket så kan det skjuta något djävulskt. Han tänder ju. Varje gång kolven går upp så tänder han. Och är då avgaspoten öppen så kommer den gnista. Och har du då bensin i den cylindern, ja då skjuter han bara rakt ut. Och det smäller jävligt högt så det gör. Jag prövade några gånger. Och det är väl lite med att jag får nog justera ner för gasen lite. Han får lite för mycket bensin. Och då blir det ju kvar lite grann i cylindrarna. Så när jag så fort motorn går runt, då smäller det till. Vi ska se nu om det kanske funkar ändå. Klockan är nu 8:30. Är det någon som sover här i huset så får de skylla sig själva. Vi prövar. Väldigt lugnt och fint på tomgång. Ryker lite snabbt.
Vilken skillnad! Ja, det är, han går ju hur fint som helst nu. Nu har jag liksom inte varvat till riktigt ordentligt, men det känns ju att han svarar på gasen nu ordentligt. Jag ställde om nålarna i alla fall i förgasarna och får ge den lite mer bränsle. Det vill man gärna ha lite hellre fet blandning när man startar upp en ny motor än för tunn. Så det går nog att justera ner i alla fall 2 snäpp på den. Och då är det ju för man märker att det börjar ryka på mellanregistret. Och den nålen är just för mellanregistret. Så det är lite bakläxa men ändå. Jag är jättenöjd. Jag menar, en sån här motor den har stått ute 20 år kanske under en presenning. Han skulle ju vara stendöd. Helt upprostad och full med råttbo i hela motorn. Men nej. Egentligen har jag ju bara bonat den lite grann försiktigt. Och satt i nya kolvringar. Och sen var det en ventil som var trasig då som jag bytte ut. Och sen har jag ju bara slipat in ventilerna. Kollat upp allting. Alla lager var jättefina. Packboxarna har vi bytt. Sen är väldigt tät och fin. Inte en droppe har jag läckt ut. Och sen har jag då gjort en ny generator här då på utsidan. För gasar fick jag köpa nya. Jag vet ju inte vad det har suttit på den. Men jag fick göra om lite på de här fästena så att det passade ihop. Så nu sitter en gummi där så att det ska vara lite fjädrande. Och dubbelstiften verkar fungera väldigt bra. Avgassystemet har jag gjort med då. Det fungerar ju också. Det ska ju lindas nu då sen innan det åker dit. Men hur många timmar har du fått lägga på motorn? Jag vet inte. Jag har inte räknat. Då. Men det gick ganska snabbt faktiskt. Jag vill säga en veckas arbete. Kanske 30 timmar. Man jobbar lite då. Så det är inte farligt. Nej, men nu har vi sett i alla fall att det fungerar. Nu är det bara resten kvar. Då kör vi på till nästa gång. Så säger jag på återseende då? Ja. Hej på det. Hej, hej.